Hej allihopa. Jag tänkte bara dela med mig lite grann vad som sker och hur vackert det är i Sverige så här års. Med en sol som är på väg ner över bergläget där borta. Och ja, där ligger min båt. Den röda sprayhooden där. Kan zooma in på den kanske. Som ni ser så har jag inte masten på. Därför att den ligger på land och är trasig. Men det spelar ingen roll, den går att åka som en motorbåt också. Jag har en pålitlig dieselmotor i den hela. Och sen är det lite segelkurser här idag. På kvällen. Och ja, Martin Stensö brukar ju ge sina tankar från havet. Och då filmar han sig själv och den vackra bakgrunden. Jag tänker inte förpesta er med min fula nuna idag. Men jag ville bara visa hur vackert det kan vara. Klockan är snart 8 på kvällen och jag ska gå vakt. Kommer att sova några timmar i båten. När vaktpasset är slut säger jag mig av på en liten färd i nordvästlig riktning. Vilket är ungefär, ja. Solen går ju ner i väst. Under högsommartid så går den ner där borta. Bakom de kullarna borta på Ekeröarna. Men tankar då? Ja du. Jag brukar aldrig vara långrandig. Jag har redan spytt ut mina tankar både i lunchklubben idag. Igår med Roger Rischhoff. Och ja, vid andra tillfällen. Så det här är egentligen bara en liten kort hälsning. Och hur tacksam jag är att ha privilegiet att bo i Sverige. Och här är det lugnt och stilla. Det är ju så en del oljud bortifrån E4-an som man kan skymta åt det här hållet. Men det är inte störande alls. Men ljud transporteras ju som bekant väldigt väl på vatten. Och nu ser det ut att bli en sån här vindstilla natt. Augustikväll. Det kommer att mörkna inom 2 timmar. Så jag ska vara här under hela natten. Och bara njuta av. Det brukar dyka upp en räv här på natten. Ett par rådjur har vi sett. Ibland kommer de att hälsa på. Harar springer omkring, kaniner och så vidare. Och människor. Men inte så många just nu. De flesta förbereder sig för skolstarten, antar jag. Ja. Därmed önskar jag alla en jättetrevlig sommarkväll. För det kommer jag att ha. Hej då!